You throw your hands up high, then you do the backwards grab. You bunk them off knees, then you turn to the right side. Just släpper inte snusktemat, det är märkligt. Det går ju en hel kväll om det skulle vilja det. Men vi ska ta upp den lite trånga sidan av sexet här. I can't be satisfied med Muddy Waters. Så kan det ju vara också. Han har nog en lösning på det här, tror jag.